Yes, the offside. Ja, det är mål! Det är Halmstad som tar ledningen med 1-0. Det är en fast situation som Wolf missbedömer. Alternativt blir stängd för det är protester från Varbergs håll. Det är svårt att se att det är någon vidare stängning där. Jag tycker att man kommer fel på den mer än någonting annat. Väldigt passivt försvarsspel från Varberg. Det är Silverholt som axlar in den där. Det kanske var gränsfall på armen också, att det var det protesterna var ifrån. Exakt, och det är svårt att se. Armen är ut från kroppen.